Hej, välkommen till en ny liten film om Spreadsheet Actions. Den här handlar om Spreadsheet Actions och sätta upp dem för att skapa någon form av planeringsverktyg för sig själv i skolan när man undervisar. Jag som pratar heter Johan Falk, jag är mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. I den här videon ska vi se hur man kan använda Spreadsheet Actions för att sätta upp Google Events. Egentligen då lägga in massa lektioner i en Google-kalender på ett rätt så smidigt sätt. Så, vi har ett kalkylark som använder Spreadsheet Actions. Det används vanligtvis för att ha listor på elever som man skickar mail till eller delar filer med eller något sånt. Men den här gången ska vi inte hantera elever utan istället kalenderhändelser. Så, jag tar bort de här rubrikerna och så kallar jag den första istället för lektion. Lektionsrubrik kanske. Lektionsrubrik. Och sen så har vi starttid, sluttid, vi har klassrum, vi har beskrivning, någonting sånt. Och sen så tänker jag sätta upp ett antal fake-lektioner här. Första får heta introduktion, så får det heta diagnos, sen så får det heta repetition. Repetition av bråkräkning 1 av 2. Repetition av bråkräkning 2 av 2. Sen genomgång av diagnos kanske. Sådär. Sen tänker jag skriva upp när de här startar. Är du flink med att använda datum i kalkylblad så använd alla knep du har. Det finns ganska många att utnyttja. Man kan också bara skriva in saker för hand. 2015-03-25, det är imorgon för min del, säger 08:20. Och sen kanske jag vet att alla mina lektioner är 60 minuter långa. Skulle jag kunna göra så här. Men om det funkar att säga den plus 01:00, det går nog inte. Jo, det gick, kolla. Okej, så är en timme lång. Och nästa lektion kanske är 2015-03-26. 10 och 15. Plus en timme kan jag faktiskt kopiera över den. 2015-03-027 har vi här då. Det här är klockan 13:05. Plus en timme. Och sen har vi dubbeltimme där faktiskt. Så här blir 2015-03-27-14:10. Whatever, det där hittar man ju på själv. Och sen kanske det här repeteras veckovis, så då kan jag säga att vi tar den här datumet och lägger till 7 dagar, smack. Så får vi någonting nytt som händer här en vecka senare, då har vi genomgång av diagnos. Whatever. Och alla mina lektioner hålls i K008 kanske, så tar vi och kopierar över det. Så, nu har jag satt upp en beskrivning här. Det här är då en väldigt liten del av min kurs, men jag skulle kunna tänka mig att jag lägger upp hela min kurs på en gång. Eller vad man nu vill göra. Jag kan ta lite taget eller på en gång. Nästa steg är att säga åt kalenderpluginen var de här, eller vilka kolumner som används för olika saker. Och det gör man genom att ta Tools, Script Editor. Och gå in i kalenderpluginen här. Här överst finns det ett antal options som vi kan ändra på. Till exempel här då. Kalendernamn. Jag vill skapa en kalender för en klass som får heta testklass. Här är en option som tillåter att det skapas en ny kalender om den inte redan finns. Och det är bra för jag har ingen kalender som heter testklass ännu. Så har vi då starttid, sluttid, namn på event, i mitt fall då namn på lektioner, beskrivning och plats. Ska se. Starttid, sluttid, det är kolumn 3 och 4. Kan jag skriva det? 3, 4. Event name, lektionsrubriken får vara nummer 2. Beskrivning och plats. Beskrivning ligger i kolumn, ska se, 4, 5, 6. Och plats ligger i kolumn 5. 6 och 5. Sen här nere är en ganska viktig sak. Det sparas idén för varje event som skapas. Det hamnar nu i kolumn 11 och det kan det förgöra, det spelar ingen roll egentligen. Bara den här hamnar någonstans så att Spreadsheet Actions kan läsa från den igen om vi vill uppdatera
beskrivningar och sådär så behövs det här. Spara. Så. Nu kan jag ta och skapa ett kalenderevent för varje lektion som står här. För att göra det så måste jag markera med ettor vilka rader som Spreadsheet Action ska bearbeta. Det är en av de liksom viktiga och stora sakerna med Spreadsheet Action. Man kan välja vilka rader som ska bearbetas. Nu väljer jag allihopa här och sen går in på Spreadsheet Actions, Bulk Actions. Det här betyder så här massåtgärder. Trait or Update Events. Klick. Då tar den här och skapar först en kalender, för den fanns inte. Och sen lägger den in de här händelserna i kalendern. Borde vi kunna se här nu i min Google-kalender. Får jag nog ladda om för att nya händelser ska synas. Här har vi testklassen. Testkalendern tar bort. Testklass. Smack. Här har vi då 1, 2, 3, 4, 5. Mina 5 lektioner inlagda. Klickar jag på den så kan vi se att står att den är i K008 också. Jättetrevligt. Så. Det var första grejen så här. Skapa och lägga in saker i spreadsheets eller i Google-kalendrar. Vill jag kan jag lägga in ytterligare en lektion. Vi kan ha repetitionsdiagnos. Bort med dem. Säger att jag kan faktiskt utöka det här. Använd den lektionen. Lägg till 7 dagar. Skapa. Och sen så kan vi köra här då. Bulk actions. Create or update events. Så kommer den lägga till här nu en ny lektion. Om jag skulle vilja ändra någonting här. Genomgång av diagnos. Det kanske blir istället en reservlektion. Eller jag vet inte. Det här blir en reservlektion istället. Mer repetition. Utropstecken. Så kan jag köra här igen nu. Create or update events. Då kommer den här uppdateras. Står det repetitionsdiagnos. Kanske blir tung att ladda om här för att det ska synas. Det är inte omöjligt. Mer repetition står det här nu i kalendern. Så. Och det här är då en kalender som du kan dela med dina elever. Det finns någon form av inställningar och grejer här så att du kan dela med elever. Du kan få det i din telefon och allting som du kan göra med Google-kalendern kan du göra med det här. För det är en Google-kalender. Så, i nästa film så ska vi se hur vi kan sätta upp ett Google-dokument för varje lektion. Som vi kan skriva beskrivningar i, dels till eleverna, dels till oss själva. Vi ses där. Hej då!